Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att jag ska köra RIP januari eftersom vi har nått 2000 likes på tidiga videosarna. Och denna gång köper jag skins för varje gång jag failar, misslyckas en edit. Och ja, det här är riktigt RIP ska ni få veta. Tumme upp om ni vill ha mer av denna serien. Når vi 2000 tummar upp så kommer det fortsätta komma under hela januari ut. Subscribe på kanalen om ni inte har gjort det. Och använd gärna Crate Kebab i shoppen om ni vill supporta mig. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Allihopa, vi har samlats här idag för att göra något riktigt roligt. RIP januari. Jag köper skins för varje gång jag missar en edit. Och ja, det här kan vara RIP. Jag har ju gjort innan att jag har köpt skin för varje gång jag editar något annat år. Men nu är det för varje gång jag missar en edit. Och jag vet inte, brukar jag missa edits by the way. Men Isabella har kollat itemshoppen och det ska finnas skins och rippa här idag. Så 13 000 V-bucks har jag kvar. Vill ni supporta mig, använd gärna Crate Kebab. Tack för er som använder Crate Kebab som gör att jag kan göra sådana här typer av videos där jag slösar så här mycket V-bucks. Men ja, V-bucksen är snart slut. Men vill man supporta mig, använd gärna Crate Kebab. Men jag tycker att vi hoppa in i gamet nu. Vi behöver en dummare med som kan hålla koll på när jag missar en edit eller inte. Men vi kör. Okej, då kör vi här då. Varje gång jag missar en edit. Har vi någon dummare by the way? Känns som vi behöver ha en riktig dummare här nu. Ja. Så för varje gång jag ska edita någonting och det failas, det är då jag köper skins. Fattar ni hur många skins det kan bli på ett game? Alltså i värsta fall kan detta bli en one shot att jag failar. Att jag köper upp hela itemshoppen efter ett game. Det är skitsvårt. Jag tror jag missar edits hela tiden. Hade jag nickat typ Mr. Savage, ni vet han som Erik stringsnipade, då hade jag kanske inte missat. Men Kebbe den store kanske missar. Och jag kan antagligen inte se när jag missar. Så vi behöver verkligen en dummare. Vem hade vi för dummare? Skriv vad ni heter så får vi se vem som kan vara dummare. Vi behöver ha en riktigt bra dummare idag. Vad har vi för några alternativ? Satan! Oh. Det där gjorde mer onytta än nytta. Shit alltså. Vad hände? Ja, men ska vi sätta dummare idag? Vi tar, alltså jag gillar, Alfons får vara dummare idag, okej? Okay? Alla som heter Alfons, har vi någon Alfons här eller? Kom igen nu alla Alfons. Det finns en väldigt berömd bok, Alfons Åberg, jag vet inte, folk kanske inte läser den längre. TV-serie med, eller film, det kollade jag på när jag var liten. Alfons Åberg, det finns nog ingen som kollar på de filmerna längre. Kollar man på dem så heter jag Barbar. Det där är ju 90-tal deluxe. Nu kollar ju alla på den här stora röda hunden istället och sånt. Little Einstein, så, nej, jag vet inte. Ska alltså döda Peter här. Han one-tappar ju för fan mig. Det är ju någon här någonstans. Precis. Var det ett skin där? Pilade jag ner dit där innan? Gjorde jag verkligen det allihopa? Du man, var det den jag missade? Den där eller? På den väggen? Ja, fan med ett skin. Ett skin allihopa, det är inte bra. Ja men chilla Pernilla. Så hur ska man döda den här? Nej, jag kommer ju dö här någon snart. Nej. Alltså det är helt hysteriskt. Nej, jag måste dra fan. Alltså såg någon det? Såg ni det? Alltså ni skämtar. Var det verkligen två dock? Alltså tror ni att det var legit? Ja, äntligen. Såja. Men när var det andra skinnet då? För jag fattar inte riktigt. Vad var det som failades då? Dumman. Har dumman gått och lagt sig eller? Vi behöver veta vad det var.
Är det ett eller två skins? Det är därför jag har en dummare, för dumman ska ju diskutera detta. Dumman har väl gått och lagt sig. Här sprang jag ju och skulle göra någon edit här vid. Men jag vet inte ens om det var en riktig edit. Eller det spelar väl kanske ingen roll. Men alltså, varför gjorde jag den editen från första början? Det är det jag inte vet. Nej, jag vet inte. Var det en riktig edit? Så är ni säkra på att jag inte bara gjorde så här? Att jag sprang förbi en vägg och bara höll in och sen sket i det? Typ så. Så kan man göra. Det är två skins. Brö. Alfons dumman har sagt två skins. Okej, okay, får man aldrig glömma Alfons. Dummaren som åkte med motståndarbussen. Alfons. Dumman. Sopa! Men två skins är vi alltså uppe i. Vet ni vad det roliga är? Att det här kan fan bli en one shot. Finns det någon mening att ta caches? Jag vet typ fortfarande inte vad man får av den. Är det blåa vapen? Får man något mer av dem eller? Ibland tar cachesarna skitlång tid att öppna. Ibland tar de skitsörligt att öppna. Och ibland är de typ legendary färg. Och ibland är de lila färg. Jag fattar inte skillnaden. Ska jag bara stå här och vänta nu på denna då? Nej, ni skämtar. Hur lång tid är det kvar på denna då? Okej, vi kör hit sen. Dumman! Jaha, jag vågar ju knappt edita nu. Jag är skiträdd och gör fel nu när jag ska edita. Jag pallar inte hämta plånkan. Plånkan. Alltså den dagen jag är tvungen att hämta plånkan, det är samma dag då vi märker att jag har lagt eller slösat 60 000 V-bucks i januari. Alltså den dagen längtar vi ju inte till allihopa. Och mestadels som har gått upp för V-bucksen, det är ju typ anime-skit. Alltså ärligt, det är typ anime-skins jag har köpt. Anime-skins och gliders. Jag blir ledsen. Ja, här ska ju någon vara med sin förbannade medaljong. Kom nu då om du tror du är så kagi. Ha? 14 pers kvar, var är han? Det är vapnet vill jag ha. En skarre. Ah, en skarre utan aim. Är det verkligen bra? Har jag flest skins i hela Sverige? Tror ni det? Jag tror jag har typ 1100 skins. Det måste jag nog ha nu. Men jag kan ju ha mest i Sverige. Eller jag har säkert mest i Sverige. Det är väl ingen som är så dum och köper så många skins. Tre pers här. Vi kör en vända till. Någon sitter ju någonstans där. Nu kommer det ännu en bil. Allihopa, nu är det fight. Det är fyra pers här. Typ sista lagen i hela lobbyn är här. Hela lobbyn är här framför mig. Fan då. Rakt i facet. What the hell? Vilket jäkla skott. Hur hände ens det? 116. Cracked. Tycker ni detta är att campa? Alltså det är väl inte att campa? Eller? Men är det här camping warning? Eller vad är det frågan om? Det är väl klart man får campa. Det är mycket som står på spel. Och jag har inte ens värmt upp idag. Nej, jag tycker detta är legit. Precis, så fightas ju ändå. Vad är de på med? Kan de dra därifrån då? Det värsta är att de är i zonen. De kommer sitta där och trycka hela gamet. Kör vi. Har jag failat en edit? Ja, jag vet inte. Failade jag en edit där? Det gjorde jag väl inte. Fan med. Här är så mycket folk. Nej. Ingen fail, okej? Okay? Bara dumman. Sitter de och campar då? Det är någon som sitter här med sniper någonstans. Och en under mig. Och jag ska långt. Jag har ingen moving. Okej. Jag lög. Snälla någon. Jag är död. Jag är död. Jag dog. Det är klart. Fan med att han skulle gå på mig där. Det här är kört alltså. Jag känner att det här är kört. Hur många skins är det? Fyra. Dumman säger fyra skins. Vänta. Måste vi kolla replay på detta? Här kommer ju den andra då. Den första var ju där innan. Den såg jag också den första. Men den andra kom alltså. Där. Menar ni att det var en fail? Var det en fail? Ja, det var en fail. Jag såg faktiskt replay nu. Det var... Vänta, var det en fail? Jag måste bara kolla. Är detta en fail allihopa? Ja eller nej?
Alltså det är väl ingen fail, för att ser ni inte att jag har ju valt rätt? Ser ni? 1, 2, 3. Men jag väljer att skita i och edita. Ser ni? Jag editar inte ens den. Jag bara markerade 3 stycken. Då är det väl ingen fail? Då är det ingen fail. Ja, vänta, är det fail då? Men om jag hade försökt editat här, då hade ju den väggen gått upp. Eftersom det hade ju varit skillnad om jag hade markerat fel. Typ den där eller den där eller den där. Men jag markerar ju alla rätt. Vad säger ni? Är vi tvungna att ta en omröstning på det? Vänta. Vi behöver inte rösta. Vi har ju en dummare. Vad säger dumman? Vad sa dumman? Var det en fail eller inte? Det skulle jag inte klassa som en fail. Nej, det är bra. Dumman har sagt sitt. Om det är en fail ska det bli rött. Precis! Är det fail så ska det bli rött. Okej, vad är fail nummer 2 då? Var det där failar jag, va? På konen. Det var andra då nu. Vad är tredje då? Vänta, failar jag 2 gånger på samma? Men 2 på samma vägg, det går ju inte allihopa. Har jag failat på vägg så är den ju väggen redan räknad som en fail. Det är ju sen gammal. Failar jag någon gång mer i slutet? Sista var på en vägg. Okej, när händer den då? Varenda edit man gör ser ju fan ut som en fail. Det är omöjligt att se i replay. 2 eller 3? Okej, dumman säger 2 eller 3. Då säger vi 3 då. Oh my god. Okej, vi går ner. Det är nu. Åh. 2000 V-bucks. Nej, vi köper den här. Det här är rip alltså. Kodkebab, boom. Vi köper Mountain Mayor. Så, det är ett skin. Är det plånkan som kommer åka fram idag eller? Ja, vi köper han. Ja, 1200. Fy fan alltså. 1200. Och vet ni vad vi gör? Vi går för rea. Nej, vi går inte för rea. Vi köper väl henne då. 1200. Fy fan alltså. Vad heter hon här ens? Razor Ray. Ah, det här är dyrt alltså. 3 och 6. Eller vad blev det? 2, det blev typ 3 och 2. Och sådär. Puff. Nej, jag mår dåligt. Jag ska kolla många skins. 1097 skins. Men ja, vi kör vidare. Här kommer kingen in med sina nya skins. Digi digi ding ding ding. Här glider kingen in. Här glider kingen in med sitt nya skin. Där satt en pleb med sitt nya skin. Är det äppelmannen? Är det äppelmannen eller? Äppelmannen är död. Right in the forehead. 110. Ja. Ja, vad ville du va? Där är han död. Alltså snälla, jag vill hitta lite. Oh my god. Varför hittar jag ingen shotgun? Visste ni att det är man, jobbar man som artist eller så, då ska man värma upp sin röst. Typ så här. Na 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 na. La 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 la. Och då är 1 HP. Varför lägger sig min sköld på C? Det var därför det tog sån jäkla tid att få upp den. Vad är logiskt med det? Att den lägger sig på C. Alltså vad är den här lådan? Vad är det för jäkla items jag får? Lite konstigt att jag dör. Får ju fan inga shotguns. Så det där gjorde så ont. Där är han död. Är det ett skin? Du man! Kan inte bygga ibland. Det är ett skin. Du man har talat. Du man har talat. Där ja! Vad var det för blixt? Det är ett skin allihopa. Han med då. Men jag fattar att ibland går det inte att edita. Det är inte mitt fel. Det är spelets fel ibland. Vet inte han här att jag har övat på min map eller? Vi drar. Jag känner mig instängd. Aha.
Right. Där är han död. Så ja! Let's go! Filade jag precis där eller? Ja, gjorde jag det? Alltså det är så sjukt! Det är två skins. Det blir fan fil var varannan gång jag ska edita. Antingen är jag jäkligt dålig på att edita eller så jag laggar det. Det är två skins. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Är det tre skins för det? Jag filar varenda edit. Jag filar varenda edit. Det är tre skins. Och så vill smaga. Jag är rädd. Pushar han mig så, då vet man att han är grym. Då vet man att han kan spela. Vi drar. Vi är då. Vi behöver tänka win just nu. Annars är det fram med plånkan. Vi måste tänka på plånkan. Don't forget my name. Wish I could not say. Don't forget my name. Vi har sett någon komma bakifrån. Han satte mig. Inta bushen allihopa. Kolla nu här. Nu kommer det bli en explosion här. En juvel kommer där och en juvel kommer här. Nu. Ja, och där kommer en till. Alltså är det han? Fy fan, vilken dålig fight. Men hur kan han ha den väggen där? Ha? Hur kan han ha en pre-edita vägg där nere? Eller var det någon annans vägg som låg där när jag hoppade in där? Jesus, det är tre skins alltså. Fan med. Fan med alltså. Okej, vi köper Ria-glidern för 400. Boom. Okej, det är ett skin. Vi kör på den här. Fett och två. Ah, två. Shit. Alltså jag vill inte tvingas köpa en glider för 1200. Alltså snälla. Jag vill definitivt inte köpa ett bilskin. Ska jag köpa Rex för 2000? Ja, det blir Rex. Det är tredje. 2000 V-bucks för Rex. Herregud. Och Rex blir nog här med mitt 1200 skin. Om inte jag räknar helt fel. Okej, ett skin ifrån. Rip. Okej, nu kör vi. Nu är det dags. Vad fan var det för sikt jag fick på den? Det där är något weird sikte. Rakt i facet. Oh my god, Lord in heaven. Ja då! Get shit on, kid. Okej, okay, I fight. Han har ett HP. Död. Keep it great. On fire. Så nu är det fan en win allihopa. My god. Han dog. Oh. En. Oh! Vad fan hände? Vad fan hände? Vänta, dumman. Alltså dumman. Vi behöver en dumman för detta. Oh my god. Jag trodde den pumpen skulle ta mer från långt avstånd. Den ska vara riktigt ärlig. Jag har typ ingen match för detta. Eller har jag det? Ja, min kill. Han skulle sätta sig där på en heal off. Yeah, right. Vi slår det som Peter Griffin när jag så. Bom, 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 bom. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu. Bom, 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 bom. Men det blir ljusare igen. Bom, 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 bom. Tänd ett ljus. Ah, jäklar, mitt aim är Pleb Deluxe Maximus. Oh. Kom igen allihopa, endgame, let's go. Woo! Lova var rädd om dig själv. Den hälsning du får. Oh, jäklar, vad håller du på med? Vi intar position.
Jag tycker fan att jag har det. Shit, de jävla börskämpar där. På riktigt. När jag failade i början med mina edits på trappan. Hur många var det? Sex. Sex? Det är rules are rules. En. Två. Jag tror hela itemshoppen ryker nu. Det här är rip. Jag är tvungen att köpa en glider för ett och två. Tre. Oh my god. Pickaxe. Ännu en glider. 500. Fem. Inte en bil. Please. Ännu ett för ett och fem. Åh, fy fan alltså. Så, det slutade med att jag började med 13 000 V-bucks tror jag på denna challengen. Och nu har jag 1200 kvar. I januari så började jag med 68 000 V-bucks. Och nu är 1200 kvar. Så nästa VIP januari kommer det definitivt bli plånkan. Ser ni detta på YouTube och vill supporta mig, skriv jättegärna in supporta Creator Kebab. Tack så mycket till alla ni som har skrivit in Kebab där som supporta Creator. Och tumme upp och gilla det jag gör. Subscriba på kanalen. Och så hoppas vi ut i denna videon och ses i nästa. Ha det fett. Hej.